Konstantin Komarek, du var tillbaka i laget idag. Två matcher tidigare än vad som sades från början. Hur kändes det? Nej, men det kändes helt ok. Det är klart det känns lite ovant första matchen tillbaka. Men ja, jag tror det är helt ok i alla fall. Ja, hur har det varit här nu? Vad sidan om? Nej, det är alltid tråkigt att vara skadad. Det blir mycket träning. Det är som en sommarträning igen. Men framförallt är det tråkigt att kolla på matcherna och inte få spela själv. Så ja, det är surt, men nu får jag spela igen, så det känns kul. Du spelar med någon form av specialskydd, eller hur funkar det? Ja, exakt. Man har ett skydd där på knät. Och då känns det inte skadan alls överhuvudtaget, eller finns det någon smärta, eller hur funkar det? Nej, vi har inga smärtor kvar, så det är bra med det. Ja, insatsen idag, det var kanske inte det bästa för säsongen, om vi säger så. Nej, första perioden var ingen bra alls. De jobbar hårdare än oss och det får aldrig hända. Ett lag får inte jobba hårdare än oss, det är ett faktum. Sen tycker jag ändå i andra perioden att vi kommer in lite grann. De gör två mål i andra perioden och sen, ja, det är svårt med 3-0 underläge. Men som du sa, det var inte den bästa matchen. Vi måste upp här på lördag mot Karlskrona. Jag såg att de har vunnit mot Frölunda, så jag hade ett bra lag. Så ja, det är bara att ta nya tag och glömma den här matchen. Hur svåra var Växjö, tycker du? Det är ändå ett tippat topplag. Alla lag är svårt att spela mot i den här sidan. Alla lag är bra, så det finns inga lätta matcher här. Idag var de bättre, men framförallt har de jobbat hårdare, och det är det vi måste få bort. Vi kan inte jobba mindre än ett annat lag. Vad tycker du är det svåraste när du har varit borta? Tre veckor har det blivit här lite drygt. Ja, tajmingen kanske lite grann. Att man, det känns i början är det som inte naturligt. Alltså, tajmingen sitter inte riktigt, men det var ändå helt ok. Bättre än jag trodde med tajmingen. Sen var själva insatsen av hela laget inte så bra. Så, surt med 3-0 i arslet, men så är det. Det är bara att ta nya tag. Kan bara bli bättre på lördag, eller? Ja, exakt.